Ja, nu i september månad 2002 så är det meningen då att vi ska ha en idrottsutställning här i Kristinehamn på Rådhuset. Och det är den första av sitt slag här i Kristinehamn, eller rent idrottsutställning. Och en av initiativtagarna till den här utställningen är han som bildade Kristinehamns idrottsveteran här i Kristinehamn, Lars Larsson. Och jag vänder mig till honom och frågar hur det låg till när det startade upp idrottsveteranerna till att börja med. Ja, jag var inbjuden till Karlskogas idrottsveteraner att hålla ett kåseri. Där fick jag idén och sen gick jag ut hösten 98 och fick omedelbart ett väldigt positivt gensvar. Så vi kan säga att vi har vuxit från 25 till ungefär 75 på våra månadsmöten. Sen uppslaget till det här. Det var ju i samband med en resa där vi såg Idrottsmuseet hos Karlskogaveteranerna samt Degerfors fotbollsmuseum. Det var hösten 99. Och då tänkte du att det vore kanske idé att ha något liknande här i Kristinehamn också? Ja, vi fick ju uppslaget som sagt var i Karlskoga och vi har arbetat i en liten grupp nu. Bit för bit och som sagt i september så ska vi försöka och arrangera den första idrottsutställningen. Ja, det här med en idrottsutställning kanske är unik för Kristians vidkommande och då frågar vi Olof Andersson som ingår i arbetsgruppen. Hur ser du på det här med en idrottsutställning? Ja, det är klart att det är väldigt trevligt att det blir en idrottsutställning och det är säkert någonting som kommer till att bli framdeles också. Jag hörde på radio igår att det är på gång även inom västvärmländsk idrottshistoria. Så att vi ligger långt fram i varje fall. Vi tänker också eventuellt då, när det blir de här 3 veckorna, kanske vända oss till skolor och sånt. Vad tror du om det? Ja, jag tror det finns ett stort intresse hos skolorna och eleverna framför allt och se hur det har varit en gång i tiden och kanske se exempel på olika sporter som inte ens finns längre. Särskilt inom skolan då, typ kast med liten boll eller slungboll eller något sånt kanske. Ja, det är ju så att Kristinehamn har ju mycket fina minnen när det gäller idrott. Kristinehamn ända sedan 1912 då Topsy Lindblom vann guld på tresteg i olympiaden i Stockholm. Och därefter har vi haft många framgångsrika idrottsmän, inte minst kanske ett av de största, John Michalsson, och vi har starke Arvid Andersson som är på och fram nu till Fredriklöv i våra dagar. Och när det gäller starke Arvid så har vi Roland Lundberg här som har varit klubbkamrat med honom under många år och också med i den här arbetsgruppen. Hur ser du på det här? Ja, jag tycker det är väldigt positivt att man kan ta tillvara det som många människor i Kristinehamn fortfarande känner till. Och när det gäller starke Arvid så har ju han varit en framstående idrottsman och är en fantastisk inspirationskälla för andra idrottsmän. Och Arvid är fortfarande väldigt aktiv då när det gäller att ta del av idrott och dela med sig av erfarenheter. Jag tror att det är väldigt viktigt då att inte bara de som kommer ihåg idrotten tidigare utan också efterlevande familjer som i sina lådor och arkiv har väldigt fint material. Om de kan höra av sig till oss, till Olof på biblioteket eller till Bengt eller undertecknad, så tar vi hand om, ändra som lån eller också som gåva, material i form av föremål eller foton. Eller vi är väldigt intresserade till exempel av roliga karikatyrer. Det skulle höja utställningen en bit. Ja, det är klart, det är väl mycket man kan få in nu material till den här utställningen och för att kunna genomföra den här utställningen så krävs det ju ett bra samarbete och det har vi ordnat genom bildarkivet, vad jag förstår. Ja, bildarkivet har ju en traditionell höstutställning och den kommer ju att vara då i samarbete med idrottsveteranerna det här året och det kommer till att dominera då idrottsbilder från de svunna åren då ner mot 1880-talet. Ja, så jag förstår så tycker de naturligtvis också att det här är något helt intressant eftersom det är unikt efter den första idrottsutställningen och jag förstår så är de väldigt mycket intresserade av det här samarbetet med Kristians idrottsveteraner.
Ja, det är de ju. Inga-Lill Magnusson som ju är chef där ute, hon har ju sagt att det är väldigt spännande det här med idrottshistoria. Ja, det är som sagt, arbetsgruppen jobbar nu intensivt för att kunna fullborda den här idrottsutställningen i höst. Och en av gruppens medlemmar är Bernt Stenberg, och du har kommit igång med det på din arbete. Ja, jag håller på med lite av varje. Vi pratade förut om karikatyrer. Vi har ju tyckt alla här att det är roligt med en omväxlande utställning, inte bara bilder. Och då har vi bland annat hört många roliga historier. Vi ska försöka göra skämteckningar av dem, som Kristina Hammar varit med om. Annars är det väl kanske film som jag har sysslat med mest. Och nu vädjar vi ju redan från början till er alla. Om ni har någon liten filmsnutt från idrottskristenhamn så är vi så tacksamma. Det behöver inte vara långt alls. Det skulle vara roligt. Vi kommer eventuellt att göra en resa till Tidaholm och deras idrottsmuseum här i maj månad förhoppningsvis. Hur ser du på det, Lars? Ja, det är ju väldigt skojigt. Vi har ju gjort några resor tidigare. Och Tidaholm har ju mycket gott namn. Så det är ett fint inslag i idrottsveteranernas verksamhet. Nu Roland, det här har vi fått nu mycket material med kanske främst då bilder, men det vi sagt också att skulle det gå bra så kanske vi helt satsar på ett idrottsmuseum för framtiden här i Kristinehamn. Men då krävs det också mer än bilder, vad säger du om det? Ja, det gäller föremål också. Jag vet att det finns gamla verktyg så att säga för utövande av idrott, och vi har redan fått in några ganska kul saker. En stegräknare från orienterarna och några sådana här saker som är lite originella som ungdomar idag, om skolorna kommer som Olof säger, så har de kanske aldrig sett det här. De får ett perspektiv på idrotten genom just föremål som används. Det tror jag är väldigt roligt. Under det pågående arbetet, Olof, så har du fått fram en del material. Jag vet, vi fick ju ett vandringspris som Smedby IK hette väl, den fotbollsförening som fanns då på ett antal år sedan. Mm. Det var ju 1930-talet, ja, det var den så kallade Lejonpokalen som var ett vandringspris här och som gick till den förening som först tog inteckningen tre gånger i den. Och det var ju Smedby. Men det har ju funnits oerhört många andra idrottsföreningar och fotbollsföreningar då, som Sirishov och Krontorps AIF till exempel. Och alla dessa föreningar då, när det gäller fotboll till exempel, är 20-30-tal föreningar, tål ju att dokumenteras både i bild och ord av de som kommer ihåg något från den tiden. Ja, vi gjorde ju ett besök nere i Bäckhammars sportklubbs, deras klubblokal i Bäckevi, och de hade ju en del intressant material, bland annat ett damlag från 30-talet. Ja, det fanns ju en bild på damer som spelade fotboll, i alla fall om det var ett damlag eller om det var en speciell kombination för den dagen, det vet vi ju inte riktigt än. Men det fanns väl ingen organiserad damfotboll på den tiden. Ja, Bernt, du försöker fram lite filmmaterial, och en av de jag besökt nu som har dokumenterat Kristinehamns idrottsliv under många år, det är ju Gösta Clifford Eriksson. Kan du berätta om ditt besök hos honom? Ja, det var väldigt spännande och roligt att se allt vad han hade. Men jag kanske först ska säga att jag var nära på att ge upp att försöka få en film med idrottshistoria från Kristinehamn. Jag hade fått från Fredrik Löv och Kicke Johansson har någon film från deras skoltid. Men så kom jag hem till Gösta Clifford då. Han har ju en väldigt stor förråd av filmer. Och mycket handlar om idrott. Det var roligt. Det var många timmar. Och jag tänkte jag kan ju berätta bara några exempel på vad han har från 40-, 50- och 60-talen. Därför att vi får inte planka av filmer från tv. Det är en firma i Karlstad som kommer att göra om de här 8 mm till video. Men vi får inte hämta material från tv. Om vi skulle ha en halv minut med Mikaelsson igång så får vi betala 2500 kronor för det. Det är ganska hutlöst. Så det fick vi ju skrinlägga. Stark Arvid och Topsy Lindblom. Men
då har alltså Gösta Eriksson väldigt mycket. Och jag kan ju dra lite grann ett tag bara vad han hade. Motocross-tävling 1959 med Bosse Eriksson och många andra kristinehamnare. SM igång med Siv Hartelius och många andra som är med på Brovallen och går där. Och där hade Gösta en fantastiskt rolig historia. För Mikaelsson, får vi honom inte i levande så måste vi klippa in honom i stillbild. Gösta var 15 år gammal när han fick höra att Torsten Tegnér, Idrottsbladets chefredaktör, skulle komma till Kristinehamn. För han misstrodde resultaten som John Mikaelsson hade gjort. Det kan aldrig en värmlänning ha gått så där fort, sa han. Så då kommer Mikaelsson med bandykeruben Gunnar Gallin i en stor, öppen, flott bil. In till Kristinehamn, och Gösta Clifford får då följa med och visa vägen till Brovallen. När de kommer in där så hade det samlats upp på 1000 människor för att se på det här. Och då var det inte meningen att Mikaelsson skulle gå en tävling, utan han skulle bara visa upp sig för Torsten Tegnér som inte trodde på hans tider. Och då kommer Torsten Tegnér in i omklädningsrummet och ser en stor tjusig kille där i brunt. Det var Nyström hette han, kommer du ihåg? Sten Nyström hette han, ja. Och då sa han, det är väl du som är den här gången. Nej, han sitter i hörnet där och kryper ihop, sa de då. Men så kommer John Mikaelsson ut på banan. Och långe, skranglige Torsten Tegnér med golfbyxor och keps. Han ställer sig bakom John, och John börjar gå runt banan. Allt fortare och fortare. Och Torsten Tegnér, han försöker hänga med, han blir anfådd, han var ganska duktig gångare. Och ju snabbare Mikaelsson försvann, ju ivrigare blev Torsten Tegnér. Så skrek han mot publiken och pekade, fantastisk, en otrolig gångare. Och då var han överbevisad hur bra Mikaelsson var. Och sen blev de ju, det var du som berättade, att han blev väldigt god vän med de två sedan. Ja, Torsten Tegnér då, som var son till Alice Tegnér och barnbarn till Esaias Tegnér, kommer ju då och förknippas mycket med gångsporten då. Ja. Och när Mix då satte nytt världsrekord i England 1937, då fungerade Torsten Tegnér som coach åt Mix. Och den har jag en bild på från det tillfället. 7 engelska mil slår han rekord och får första stilpriset av engelsmän. Det innebär då att detta kommer att vara en av många rariteter på vår utställning. Hoppas det. 2002. Ja. Sen har vi då, jag tar bara några få exempel av Cliffords stora samling. Där finns Tore Berglund, boxning. Kristinehamn hade ju landslagsflickor i rodd. De finns med. Och ja, jag skrev upp några stycken segelbilder. Det blir inte bara Fredrik Löf, utan han har en väldigt tjusig bild bland annat från Mojan. Kalle och Lasse Hultmans båt som ju var med i VM i segling. Och sen har han... ja, en hel del seglare. Och så hoppas vi förstås få med Lars Ole Johansson och de andra i levande bilder. Bandy 1959, IFK mot Lesjöfors. Och där är närbilder på gamla kristinehamnare vid målburen. Och Lars Larsson, han är med där, och han är med i en väldigt tjusig sekvens från som ung när han spelar fotboll för Degerfors. Hur många år spelar du Lars i Kristinehamn, IFK? Det var ganska... Jag spelade 18-20 år och 6 säsonger i Degerfors. Som kröntes med en landslagsplats också. Jajamän. Och vi vet ju under det årtalen då, Sverige vann ju OS 48. De var ju nere i VM i Brasilien då. 50 ja. Och 52 var framgångsrik, och sen 58 så var ju det här stora... Det blir 2 i VM i Sverige då. Ja, just det. Och konkurrensen var ju då om landslagsplatsen var stel. Men ändå så lyckas du kvalificera dig till blågult. Ja, visst. jag hade turen att få se dig. Som pojke i Sörmland var Degerfors mitt stora favoritlag. Och så fick jag alltså se Lars som center halv. Kurre Hamrin var med i laget. Ja, bland andra. Ja, för att ta några till. Klavenäs, som är en av våra kämpar i den här gruppen, han finns med på film från orienteringstävling Kristinehamn och många andra där. Och ja, vad finns det mer? Jo, det måste jag fråga också till alla som tittar. Kan inte någon hitta en liten filmslinga av det stora ögonblicket när Kristinehamns orienteringsklubb vann 10 mila? Det vore ju något fint. Stillbild har vi, men
om jag kunde få något ja, levande. Året var 1967 i Riala, Jämtland. Och förhoppningsvis så hoppas vi att någon har något i sina gömmar om den här filmen. Ja, Lars, det här med det, att det blir en idrottsutställning nu, det är ju naturligtvis så att det är väl så att säga det sista skedet om man ska få tag i material, med tanke på att det är många av våra veteraner nu som är med på våra sammankomster. Ja. Så är det kanske rätt tid. Det är hög tid att göra någonting nu. Vi har ju många väldigt till åren komna gamla fina idrottsmän. Och få dem att berätta och lämna foton. Det gäller att snappa på nu. Det är bråttom. Ja, det här när vi startade här i Kristinehamns idrottsveteran i hösten 98 då. Mm. Och som du ser idag nu, 3,5 år senare. Så vad är din sammanfattning om det? Ja, det är en väldigt glädjande utveckling att de kommer ner, de gamla idrottsmännen, till våra möten fler och fler kommer varje gång, och jag tycker det är en sån härlig stämning, precis som det ska vara idrottsmän emellan. Och det är ju mycket skämtsamt och trevligt på. Det har möten. Väl också en social uppgift att fylla, förstås? Absolut, det är många som verkligen ser fram emot det här. Vi säger ju att det tar en hel månad innan vi får träffas igen. Ja. Och sen är det så också att vi har ju försökt att få hem utflyttade aktiva som har aktivt varit duktiga kristinehamnare. Ja, vi har haft Gunnar Palm som har varit kartläsare åt solstjärnor inom bilsporten. Och så har vi Åke Svensson som har rekordet på 800 meter. Som kommer hit nu i... Med sin tränare kanske. Ja, Rurik. Storkull, ja. Och sen har vi Kiki Johansson. Som ju var en av våra främsta basketstjärnor, kommer i april. Som aviserat. Ja. Och sen kommer ju Björn Grundel som faktiskt har startat upp text-tvn i Sverige. Ja. Så berätta lite om det. Så det är väldigt positivt alltihop. Ja, då är det så att det är mycket, inte mycket arbete som ligger bakom det här, men för att kunna få bra resultat då är det förhoppningsvis, jag förstår Roland, att vi får mycket bilder i det skede som fram till sommaren. Ja, det är viktigt att vi får in mycket material, och sen får vi tillsammans med bildarkivet då sortera det här, och att vi får mycket material nu är väldigt viktigt för fortsättningen. Lyckas vi få en bra bas för en framtida utställning som är mer permanent då, så vore det väldigt glädjande naturligtvis. Så då går det åt mycket material. Då är det ett tips till Kristians kommun då, att de ställer upp med lokal och så vidare. Att vi har tillgång till en bra lokal som kan bli ett framtida idrottsmuseum. Ja, just det. Det materialet är ju viktigt, men basen är ju en lokal. Och sen så tror jag att det finns så pass mycket äldre idrottsmän som kan se till att det här hålls igång och fungerar så att allmänheten kan ha tillträde till det och så vidare. Det vore mycket värdefullt att få en samlingspunkt för idrotten förr och nu. Ja, det har ju varit så då att Kristians är känd för sin stora satsning på kultur och så vidare. Och kan man då skapa ett idrottsmuseum, så har man, kan säga, förbordat den här väldigt fina satsningen på att Kristinehamn är intressant ur många perspektiv då. Och vi då som jobbar med det här, vi som i den här arbetsgruppen jobbar med det här, vi tycker naturligtvis att det är intressant och spännande att se hur utvecklingen blir framöver, och att utställningen då i september månad kommer att bli mycket bra. Tack så mycket.